Det bästa en person kan göra för att visa att han inte förstår den konsensuskultur som råder i det här landet är att säga något i stil med att ja, man får säga vad som helst men man måste räkna med mothugg. Igår var det precis ett år sedan 11 personer i Paris mördades för att de utmanade islam genom att rita en karikatyr. Igår föreläste Lars Vilks Örebro under polisskydd eftersom även han har utmanat islamistiska dogmer genom att rita en tavla. Är det något den som utmanar dogmer vill ha så är det mothugg. Det är då man har ett samtal och det är då man kan nå framsteg. Men det mothugg man kan vänta sig är inte till exempel att bli mördad, trodde jag. Men det är precis vad religiösa krafter efterfrågar. Dessa kommentarer kommer från en diskussion på Facebook där Lars Vilks diskuteras. Rimligen borde religiösa människor vara de som mest av alla försvarar yttrandefriheten eftersom de tillhör en grupp som utnyttjar den friheten. Och blir upprörda när den friheten berövas dem. Så hur handskas våra politiker med det här? I riksdagen vill 77 personer, alltså 22% av 349 stycken, avskaffa yttrandefriheten som om det vore den som är problemet. Det här är inget annat än skandal. Och man kan ju undra vilka de här 77 pellejönsarna är. Förmodligen de som behöver yttrandefriheten bäst.